Jag tycker att det är fantastiskt roligt att laga mat ute i skogen och använda eld. Därför tänkte jag visa er hur man glödbakar grönsaker. Min favorit i det här är butternutpumpa. Så det är superenkelt. Man tar pumpan och sen så lägger man ner det i glöden, i elden. Man lägger över lite kol ovanpå och sen så lämnar man pumpan där i typ en timme. Så blir den liksom som mjuk på insidan, nästan som en puré. För att få en bra eld gäller det att ha torr ved, börja med små stickor och lite näver. Då är det lätt att tända. Man ska inte vara så rädd för att den blir riktigt svart. Man ska låta den bli helt förkolnad. Pumpan har ju ett tjockt skal som skyddar ifrån att det här brända tar smak. Här har vi alltså lite glödbakad pumpa med brynt chilismör och lite rostade pumpakärnor. Supergott! Ni måste testa det här, så ut i skogen, ta med grönsaker och lägg i elden och låt dem ligga där. Lycka till!